Nej, så lilla Madicken. Stolt jungfrun på Junibacken. Varför skaffa mig glädjen av detta besök? Är Abbe inne? Förvisso är min son inne. Sen klockan 5 i morse ägnar han sig med liv och lust åt att baka kringlor. Hans mor står nere på torget och säljer för fullt. Det vet jag redan, för jag har pratat med henne. Jaha, vad sa hon då? Jo, hon undrar om farmor Nilsson var nykter. En ärkemara. Varför skulle jag vara nykter just idag? Jag vet inte. Kanske för att få omväxling, sa hon. Alltså, sa hon det?